på sista klubbspelningen i Eskilstuna. Och den här låten har skrivit specifikt för tillfällen som denna. Den här låten är en avskedssång från Ark. Men det är också en berättelse, en hyllning till det som har varit. Och det är också en saga om Ark. Men inte bara en saga om Ark. Det här är också sagan om er. Och det är fantastiska som vi skapade tillsammans under de här åren. Souls that burn with fire and an eagerness to stay out late. We set out to win the hearts of the Revolution of Hate. In our coats of splendid colors, we went from town to town, leaving young hearts filled with.
solution.